Yeah. Här gäller jag inte lagen, va? Shit. Sammy, all you want. Jag säger bara okej, om du vill hata just nu går det bra för mig tills jag lägger av. Men snart är allting gone och det enda som är kvar är ett svar till dig tills jag lägger av. Jag säger bara okej, om du vill hata just nu går det bra för mig tills jag lägger av. Men snart är allting gone och det enda som är kvar är ett svar till dig tills jag lägger av. Min penna fyller blad och jag ger minst en låt om dagen så min musik kan leva kvar för er i åratal. Innan jag lägger pennan på hyllan så måste blocken fyllas. Glömmer aldrig det vart jag kom ifrån, låt blocken hyllas. Hela betongen nynnar med till min skit. Har varit nere sen 93, det är 17 år av mitt liv. Som om inte det var nog, är kvar och jag planerar stort. Han ville testa men nu finns han i sjön som jag spelar kort. Från min till eran port som Mohammed Ali. Och nu snackar vi inte boxning för du vet vad jag hackat för skit. Genom mina dagar för då försörjer jag mig och kunna göra det jag älskar mest till alla fansen där som följer mig. Lägger jag undan massa trash som ni kan ta fram när ni känner att ni saknar Sam och hans diviga raps. På krigsstigen du kan kalla mig för general. Jag kör den livsstilen tills jag dör eller jag lägger av. Jag säger bara okej, om du vill hata just nu går det bra för mig tills jag lägger av. Men snart är allting gone och det enda som är kvar är ett svar till dig tills jag lägger av. Jag säger bara okej, om du vill hata just nu går det bra för mig tills jag lägger av. Men snart är allting gone och det enda som är kvar är ett svar till dig tills jag lägger av. Innan jag lägger av, innan jag mulas rakt av, ska jag köra loppet, hålla fotet för min motherfucker. De tror jag släcker munnen rackla hela tiden. Om det inte är polisen är det hatare på streetsen. Kommer göra samma sak som jag om du kan det. Kommer mörda beatsen tills jag sitter bakom galler. Men vill helst slippa flexa med metaller. Skriva minst 1500 texter i min skalle. Sälja minst 2 fucking mille överallt, bror. Danne sa till mig att det du ser är det du kan, bror. Så brors får helt enkelt slakta på listan. Överallt att spela blir det packat som ryssla. Mamma sa till mig att du kan bli vad du vill. Så jag börjar göra brott och jag börjar skriva rim. Så förutom pengar finns det ingenting jag vill med. Så lyckas vi och hosta upp dig ner och ge mig min del. Jag säger bara okej, om du vill hata just nu går det bra för mig tills jag lägger av. Men snart är allting gone och det enda som är kvar är ett svar till dig tills jag lägger av. Jag säger bara okej, om du vill hata just nu går det bra för mig tills jag lägger av. Men snart är allting gone och det enda som är kvar är ett svar till dig tills jag lägger av. Nu för tiden är skiten för utspacad. Lite för skruvad, det var tur att jag slutade blaza haze. Jag saknar 90 bpm, jag svär det något i mig. Som gillar beat som någorlunda liknar Dr. Dre's. Fucking A, bro. Jag skriker från min pedestal. Brudarna vill dela på min skit precis som Eddie sa. Jag blir en legendar en dag jag lägger av. Men kanske inte just för dig din lilla nätgangster. Jag har mer än levererat det jag ska. Men ändå hatar de på mig för de inte lärt sig den här branschen. Missa den här chansen, du får den knappast tillbaks. Du står på den platsen du har för din pappa betalt. Jag står på den platsen jag har för jag fuckar vokal. Så när jag lägger av är allting jag packat och klart. Jag säger bara okej, om du vill hata just nu går det bra för mig tills jag lägger av. Men snart är allting gone och det enda som är kvar är ett svar till dig tills jag lägger av. Jag säger bara okej, om du vill hata just nu går det bra för mig tills jag lägger av. Men snart är allting gone och det enda som är kvar är ett svar till dig tills jag lägger av.